Hej allihopa, nu är Dogge tillbaka med en ny video. En kvällsvideo, den sista kvällsvideon innan julen faktiskt. Om ni vill ha här, det är Nocco Christmas. Ni som är känsliga för energidryck och så här, att det här kan vara känsligt, så klicka bort från den här videon. Det här är riktigt ohälsa det här. Jag sa att Manfred hade testat här en vecka. Gör inte det experimentet. Många säger att det är dumt. Att dricka en så här som jag har gjort nu, det är faktiskt lugnt, det är jättelugnt då. Alltså det är bättre att inte alls dricka egentligen. Alltså jag är ju 18 så jag får ju dricka det. Nu kör vi. Det är gott. Om man får dricka om man är 18. Det är faktiskt jättegott. Oj. Alltså jag har värsta energin. Alltså man blir pigg av det här. Men samtidigt trött på samma gång. I don't know. Ja, det här var näst sista hela vår dag. Så imorgon kommer det. No, 4 videos. Det kommer en godmorgon-video. Sen en quiz-me-test. Sen lördagskväll. Och sen en Simon's Candy Kitchen. Sen kommer det bara julvideos. Nu har 2 dagar. Kommer första julvideo. På morgonen. Nu på söndag. 9:00. Någon gång. Ja, men då vill jag tacka för ni tittade på video. Godnatt. Och så gott. Så hörs vi imorgon. Sista vanliga dagen imorgon. Så hörs vi imorgon. Jag ska bara dricka en citron. Yes, så här ses vi imorgon. Tack för mig, ha det bra, hejdå.